August Strindberg, varför har han följt dig genom åren? Nu får vi försöka en gång Du säga säger det, du säger det. Och så är det där, August är det. Ja, varsågod. Hon får börja en gång till. Okay. Stilla, varsågod, börja. August Strindberg, varför har han följt dig genom åren? Ja, det börjar väldigt tidigt. Som jag inte förstod vidare. Har man någonting att säga så kan man säga det med film egentligen, om man kan vara hur kreativ som helst. Kreativ kanske man inte sagt. Du förstår vad jag menar. Och han var ju inte någon tekniker, Antonio Orner. Det skedde inte det, men han fick ju en sån ytterligare en del av det. Och då ångrar han sig och kom tillbaka. Vi kommer ännu närmare. Nu som kommer, de är så... Så var det lura sig ändå. Otroligt. Och det här är tillsammans med dig. Jag får ta reda på den sven. De kan ta lite förklaring till skåten. Kan man dra en sven. Det som... Det som fortfarande ibland har sjungat är en del av det. Jag vet, Antonioni sa vi en tidigare. Den var någonting väldigt stadigt. Han sa det att... Men han sa det att... Man kunde göra det till sig. Du kan se på sitt namn och sånt. Jag tror att tankar eller någonting sånt där, för det har jag inte talat för. Det är bara detta, det här med tystnaden som är så fantastiskt. Thank you.
kommer du för att hämta mig? Jag har redan länge gått vid din sida. Det vet jag. Är du beredd? Min kropp är rädd. Inte jag själv. Vänta ett ögonblick. Så säger ni alla. Men jag lämnar inga uppskov. Du spelar i schakt. Hur vet du det? Ja. Jag har sett det på målningar och hört i visorna. Ja, jag är verkligen en ganska skicklig schackspelare. Du kan ändå inte vara skickligare än jag. Varför vill du spela schack? Det är min sak. Ja, den här gången har jag verkligen inte fartet. Ingmar! Big face! Bonjour! Du fick svart.